Demir. Ay, Dios. Oye, oye, oye. Fall in action. I Уходи, уходи. Стол, стол. Det är någon dame som väntar på där på toppen. Jag bara säger det. Det känns att gå galet, du känns att dö. Jag bara okej. Kom ner, du seriöst. Du känns att. Hej. Jag sa att du sa att kunna lägga ut det här på YouTube. Oh mec, ça va? I can't believe it. I got that. This is really happening. I can't believe it. Oh! Try this way, man. Yeah. Oh, fuck. Back up, dude. Back it. Oh, Bill! Bill! Oh! Apocalypse has started. Oh my God.
Oh,